Ska vi ta Björnason på Oj, vägen till åh bil? nej, jag kommer dö! Åh, what the fuck, jag trodde han skulle dö. Jag studsade på kanten innan. Jaha, det gjorde inte jag. Men jag bara hoppar rätt ner. Sambi, jag trodde du sa att man tog ifrån den personen och hoppar ner i vattnet. Men det, han men det hoppar över i grunt. Så jag måste ha en potion. Får du lagga när man sätter mappen? Kom igen, Victor. Fucking jobbigt. Helvete fan. Sorry. Alltså jag vet inte ens vart vi ska.